kommer inte riktigt från distriktet samband, men alltså det kostar det är mycket billigare, men alltså det är så faktiskt att det smakar exakt likadant har jag fått höra. Jag har gått faktiskt en båtutbildning. Det kostar ganska mycket. Nej, nu måste jag lägga av. Nej, nu börjar bartendern kolla in mig på tok. Jag börjar bli alldeles för stoppad. Jag är ledsen, jag måste fortsätta dricka upp innan. Ja, du har ingen mer att dricka, så det är helt säkert. Hon ska inte ha mer. Det var hon som tyckte det var snyggt. Jaha. Det var helt länge så var det jag. Det är här, men vi slåss då. Vi tar striden utanför här. Jag har släppt en bra... Man kan inte ha bartender och flicka. Alltså i baren är Och det ser ut som att hon jobbar här. Nej, hon har ju stenkoll på mig. Alltså. Så det den kan du ta. blir lite taskigt mot henne om jag liksom... Fast du vet att jag lämnar ut mitt nummer. Du kan ta det. Singel i baren. Vet du? Ja, vi har gått bartenderutbildning. Allihopa? Ja, så vi vet ju. Det ingår. Ja, det ingår att vara singel. Det vill vi läsa. Vi kommer fråga på provet. Så du säger att det... Ja. Vad extra pinsamt detta blir. Det kommer inte vi sa ju alla. Emma, kan vi gå på toa? Ja, jag måste... Ja. Nu går vi. Nu kollar jag. Jag kan inte resa nu ifall jag skiter på mig. Emma, ska vi gå på toa? Kan vi inte få en puss? Nej. Vad är det jag ska på toa med? Jag tror jag måste på toa, jag med.